hemma hos Sofie, så då börjar vi med vår lilla mukbang. Yes. Vilken är vilken här då? Det är... Han har markerat min. Det är ett V. Ja, men de är inte helt sunkiga. Nej, Vad gjorde du? De är inte helt sunkiga. sunkiga? De är aldrig sunkiga. Ja. Ja. Oh! Det är lätt. Lätt. Som en plätt. Ja, detta där var första video. Ja, Så och vi vi tänkte gå igenom och prata om vad vi tänkte göra med vår kanal. Yep. Och vi tänkte göra det med mukbang så det inte blir så stelt. Vi är inte så bekväma. Vi är inte bekväma alls. Bekväma. Jag säger tjejer. Vi är inte bekväma med kameran än. Nej, Så det är det. oj! Var din också läckt? Nej, men den är äcklig. Flummig. Va? Den är ett steg. Degigt. Ja, men det ska den vara. Vi har beställt kycklingrulle. Vi måste nu ha havstorr. Alltså min svänger. Alltså den är helt... Svänger. Ja. Oj. Ja. Vad vi har tänkt? Vi har väl tänkt... Vi har tänkt vlogga. Göra lite challenge. Lite allt möjligt. Om man säger då. Challenge. Ja. Jag kan säga att vi har ingen direkt plan med vår kanal utan vi har en... snurrigt. Vi tar det lite som vi känner för. Det kommer vara lite blandat. Ja. Jag fick en sån äcklig knota. Knot. Du vet vad Nej. Jo, äcklad. Alltså då, dumma med att kameran står där att jag tittar ut. Jag tittar ut i fjärran. Jag också. Istället för att... Men det gör inget. Nej. Ni får ha lite förståelse nej. att vi inte är så vana. Vi kan ju då berätta lite om oss själva. Eftersom, jag vet inte vad. Jag heter Sandra. Jag är 27 år. Och vad fan tog det? Och vad är det? Och jag har en häst. Jag rider på min fritid och ja. Ja, jag heter Sofie och jag är också 27 år gammal. Ja. Snart 30. 27 bara. Och jag jobbar i affär på heltid i princip. Och det är det jag gör. Jag har en hund, en mopsor och en katt som heter Bella. Ja. Fast hon bor hos mamma och pappa för att jag är allergisk. Så hon får bo där. Just det. Jag har också en hund och en katt. Om vi vet det. Ja, och vi har känt varandra sedan vi gick i 7:an. Vi träffades sen Vi träffades i 7:an men vi lärde känna varandra i 8:an. Jävlar! Nu kommer Harald! Ja. Oj. Du har inte tappat någonting. Jo. Jag har tappat jätten utanför också. Det ser jättegridigt ut här. Coca-Cola, enjoy. Come on. Du, filmar den fortfarande? Ja. Hoppas det. Din är helt... Ja men vad händer? Din är helt katastrof, min är helt ren. Jag fattar inte. Vi har tänkt släppa klipp på söndagar och torsdagar. Så stay tuned. Ja, det är inte så här kladdigt för alla andra. Only for you. Får ta det så. Robert Wells och jag är samma person ibland. Speciellt på pass. Hatar dessutom honom. Som har börjat där. Hon berättar om sin förra arbetsplats
så var det en man som han använde inte toaletten utan han gick och ställde sig bakom typ så här. De hade sån här, det var en större butik så de hade så här lite inredning och sånt också. Så de hade mattor som hängde. In där hade han gått och satt sig och gjort nummer 2. Och sen var det en man som hade gått och gjort nummer 2 samtidigt som han gick. Så det hade liksom så här längs med benet på golvet. Alltså, det är allt. Ja då. Det är sånt som händer i butiken. Oj, fy fan. Ja men titta. Eller när man alltid får all skit när man sitter i kassan. Ja. Du har slagit in fel. Nej. Nej, det har jag inte. Jag har bara slagit in en stekkod. Punkt slut. Sluta nu. Du har satt in fel pris här. Nej. Men Man bara, nej bitch. I'm not. Det roliga är att jag läste en artikel om det där. Alltså, det är helt mässigt. Jag läste en artikel om det där för ett tag sedan. Och tydligen så var det ju att förr i tiden så använder man inte stekkålar utan man... Förr i tiden menar jag ju alltså bara kanske för det här 20 år sedan eller något sånt där. Det lät som så sexkoder. Nej men, då skulle man in det manuellt. Och det tog folk fortfarande att göra. Man bara, nej. Vi kan inte alla priserna i butiken. Nej. Det är inte så. Men man tappar hoppet om livet när man sitter i en kassa. Ja, man tappar hoppet rätt allmänt när man jobbar i butik. För folk är dumma i huvudet. Indeed. Och det är... Kunden har inte alltid rätt. Den har aldrig rätt i princip. Men vi måste bara ge oss och tycka att ja, det är nice. Det är väl klart du har rätt. Klart du ska få den här saken gratis. Jag är en berättelse till. Jag vet. Folk som kommer in med varor som de har köpt. Som kan vara mögel och sånt. Innan de har öppnat det. Det är ju klart liksom att det där. Vi kan inte gräva, alltså då har de hittat med sig så får man ju som sagt säga vilket datum de har handlat det och bla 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 bla. Men en gång kom det in en dam. Hon hade köpt en ost, en sån här 700 grams stor grej. Och hon hade alltså ätit upp hela osten, det var bara kanten kvar. Okej. Och så var det en liten grön fläck på sidan. Så hon kom tillbaka och ville ha pengarna tillbaka för att den var möglig. Och hon hade ätit upp osten. Och hon fick tillbaka pengarna. Jag hade varit så chockad i mitt liv. Jag tänkte, vem kommer tillbaka med en uppäten ost och säger att den här är möglig? Man bara, ja, du har ju haft öppen den i typ 3 veckor. Jag tror nog att den har blivit möglig av att du har haft den öppen. Och dessutom haft den kvar i sitt eget paket. Alltså så här, det är bara plast liksom. Man bara, okej va? Och att du heller också. Ja. Att man har mage till att gå och tillbaka till butik så jag har aldrig gjort det. Jag hade skämts. Skämts hade jag gjort. Ja, men folk är ju konstigt. Folk är inte kloka. På riktigt. De är inte det. Nej. no. Och därför måste jag med ett happy face och bara... För det är hemskt för att kunden har alltid rätt. Det är det vårt motto är. Som hon där. När... Jag blir mättad. Jag vill börja bli fulla i magen nu. Ja, för det här det är mer än vad det ser ut. Så vi tänker att vi... Vi avslutar här. Ja, och så kommer vi med nästa gång får vi se vad vi gör. Om vi har en vlogg eller om vi... Vi har en challenge. Ja, avslutar här och så ses vi igen på torsdag. Hej! Hej! Jag gör så. Jag sitter som en man bara.